Bunu da ayakta sürdü. Vi börjar med en kommunal lite grann och då spelar vi. Ja, nice. Vi spelar en stund och sen går vi in i teknikgrejer. Sen går vi tillbaka och spelar. Så går vi upp och sen tillbaka. Vi gjorde sist när jag var med. Kan du ha det? Ja. Det var kul eller? Ja. Bra, det gjorde vi förra också. Det var också. Svarta, han var en avbytare då. Tre mot tre. Dragningar. Och när vi kommer åt här, i den här åkningen nu, så vill jag att ni ligger med laddade ben genom hela åkningen. Vad menar jag då? Om jag säger laddade ben, vad betyder det? Böjda ben.
Först nu kommer jag att axa ut så här. Vi går upp och runt. Kasta bort armen från kroppen. När du kommer runt. Kommer runt här. Här. Thank you.
Ska vi köra mellan armén? Ja. Kan du köra först? Oh my God. Kom igen här, kom igen, plocka den hit.
los. Bra jobbat, bra kört. Okej, det finns teknik, fina stora rörelser. Lite mer. Här då, 2 mot 2 här inne. 2 mot 2 mot de här blåa som varje tidigare. De har en kompis bakom. Det går det här inte mål. Han får bara vara bakom mål. Han får inte gå in framför. Han får röra sig bakom och inte gå in framför. Men vi är med. 2 mot 2 ställer sig där. Ska vi byta målvakter? Ska vi byta målvakter? Thank you.
bryta målvakt. Det här spelet handlar om att ni som är tre ska hålla en i laget. Och så kommer det vara två som försvarar. Om ni tar pucken, då håller ni in i laget. Då ska ni som är tre ta tillbaka den, förstår ni? Då ska vi att ni hjälper mig att lägga puckar här. That. Dum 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 dum
Berätta vart man har det också. Men berätta för när ni vill ha den. Vi får ännu högre pulktempo. Okej. Okay. Kör ni med det. Morris, jag kör igen! Jag kör igen! Ja, du körde två gånger. Ja, nästan. Du kommer efter. Du kör den här.
En till som lager här. Vem är den? Vi passar. Nej, jag måste hitta. Svarta, ta tillbaka den! Nu ska vi byta målvakten. Varför det? Vi får först byta när ni gjort mål. Nej. Daniela! Daniela! You are there. Ja. Vad ska vi köra nu? Fjärrplan? Vi ska göra mål på Gustav! Vi ska göra mål på den lilla målvakten! Nej. Ja! Jo, byta! Nej, vi får köra på Gustav hela tiden! Men ni har bra bytare! Jaha! Bra bytare! Vem blir den? Kör nu, utvist! Jag får inte, man får ingen utvistning. Vi kommer spela två mot två igen. Jula, ni gjorde mål. Ni ska göra mål på det stora, va? Mm. Okej.
Okej, okay, då kommer gula ha en skylt som är ovanför de här två däcken. Ser ni att det är två däck här? Den här sidan. Då kommer den gula ta pucken här. Så där får bara ta puckar innanför här. Du får inte ta puckar som här. Då kommer de som är ute. Ja, de får ta. Svarta, ni har en skylt här också. Den är två här inne. Passa mig, jag skjuter. Slagsa. Lägger en slagga. Gustav har ingen chans. Akta nu den slaggen, jag kommer lägga slaggen. Hallå, var beredd nu, du måste tänka där också. Får jag hålla i klubban? Direkt när jag går bussen. Va? Gärna. Min vattenflaska, den ligger här. Kan jag få min vattenflaska, den ligger där. Kör! Oi!
Moran, du och jag. Du och jag. Ja, men... Det blir bra. Elliot, du får köra om du vill. Du får köra om du vill. Ni är rätt ni beredda, lyssna. Nu, det är samma uppställning. Samma uppställning som ni hade, vi är alla med här nu. Nu måste man lyssna, för nu blir det lite svårt. Det är samma uppställning, men när man passar till den som är hög trea, förstår ni? Då måste man ta dens plats, så får han gå in och spela med pucken. Så att ni får använda okay. honom, då får han gå in med pucken och spela. Men då måste en skylla på och ställa sig på hans plats. Förstår ni? Mm. Testa då. Är det några frågor? Vi fortsätter. Det ser lite väl trött ut ibland på matcherna. Försök att hålla fort. Du är Daila!
kan stå. Okej. Är det även din tur eller? Ja, jag kör ju precis men... Okej, då kan du. Ta in om du vill rilla. Men den är klar, de har hittat den. Jalla, bra. Nu ska jag vänta 10 minuter. Mamma, köp fri. Kan du köpa någonting kraftigare till mig? Jag har med mig två blåa.